Så det är någonting allihopa. Jag har kommit på en liten idé med mikrofonen i hjälmen här. Eller ja, ett litet sätt hur man kan prova att ha det på och se ifall det ens funkar. Så ja, ni ser antingen, antagligen så funkar detta ifall ni ser detta. Det funkar ju inte om ni inte ser det här antagligen, men ser ni det här nu så funkar och jag blir nöjd med ljudet helt enkelt. Så jag tänkte testa lite nu med mikrofon. Se hur det kan vara. Jag har aldrig provat innan. Dock så har jag ingen aning om vad jag ska snacka om. Men det kommer väl på. En liten motorvlogg typ. Eller något. Så jag kan få motorn lite varm här. Kan jag prova att åka lite bakom här. Det är Silver, alltså RVS. Ja, RVS Silver eller Alex. Då på vad ni vill kalla honom. Han har varit på lite och vill se lite motorvloggar av mig. Så jag kom på den här idén och tänkte prova och se ifall det kan funka med så här mikrofonen. För jag har tyvärr inte just nu några pengar för att lägga ner på en mic-setup. Och så börjar det bli riktigt kallt också, så jag känner inte att jag är riktigt sugen på det än. Men kanske till våren i så fall. Annars ifall det här funkar så kan jag inte behöva skaffa det, men jag tvivlar på att detta funkar. Som sagt, jag har typ knappt aldrig gjort så här innan. Jag har bara gjort detta en gång innan. Och då satt jag och skrek och då pratade jag knappt om någonting ändå. Så det var fruktansvärt dåligt om jag skulle säga själv. Skulle säga, svänger vi här. Jag vet inte hur mycket blåsljud det är. Det är säkert skitmycket, men jag har försökt att ja, lite mickskydd och lite grejer och se ifall det kan dumpa blåsljudet lite. I så fall skulle det vara skitbra, för då kanske det här funkar. För det är blåst när jag inte gillar att ha så mycket blåst. För det är så jobbigt att lyssna på då. Men det här kan funka om man har tur. Moppe. Eller moped. Ser man inte så ofta, i alla fall inte jag här i den lilla stan. Det börjar bli fruktansvärt kallt nu med, vilket är fruktansvärt tråkigt. Jag hatar att köra kallt i kyla och det. När man känner hur fingrarna bara fryser bort och sen börjar sticka i dem när det blir lite varmt sen. Det är så jävla drygt, jag hatar känslan också. Och behöver ha jacka och långbyxor måste man ha också, annars fryser man ihjäl. Vilket är fruktansvärt tråkigt, saknar sommaren. Sommaren redan liksom. Den tog ju precis slut. Och lite synd, ja. Och jag har typ tyvärr inga, alltså. Jag har inga riktiga idéer på vad jag ska göra i vinter eller. Det är inte så jävla kul att köra moppe i snön heller. Både för att det är jävligt kallt och så kommer det vara jävligt halt, för mitt bakdäck är helt totalt slut. Och jag har ingen lust att lägga pengar på ett bakdäck just nu. När jag har andra planer på andra grejer än den här hojen. Jag vet inte. Får se hur det blir i framtiden. Det enda bra med att det börjar bli kallt är att moppen går så jävla bra med luften. För luften blir ju, det blir typ bättre luft om man säger. Den är inte lika fuktig när det är kallt. Så i alla fall mina mopeder brukar gå bättre när det blir lite kyliga ute. Jag vet inte hur det är med. Kanske bara jag som är kast på att ställa in dem. Det skulle vara kul om det här ljudet funkar. Alltså ifall mikrofonen funkar bra. Eller i alla fall dugligt. För då skulle man kunna göra fler sådana här videos.
Det enda problemet då är ju, vad fan ska man snacka om? Jag har inte mycket att snacka om liksom, jag vet inte. Så ifall ni tycker den här videon är bra då, och nu skulle jag ha fler sådana här, så kan ni gärna skriva samtalsämne i beskrivningen ifall det är något speciellt ni vill att jag ska snacka om. Moped eller ja, så vad som helst. Om vad jag tycker om grejer eller så typ. Jag vet inte, jag kom på, var lite kreativ jag kom på. Jag kan nästan göra vad som helst, skulle jag tro. Så länge det inte är en massa konstiga grejer som jag inte vet något svar på eller har något att säga om. Men lite roliga samtalsämnen skulle jag behöva i så fall. Om du skulle vilja se fler sådana här motorvloggar typ. Jag kommer inte lägga av med stuntvideos i alla fall, för ja, stunt är ju det jag gör. Typ. Försök i alla fall, jag menar. Och jag kan ju försöka slänga in lite bakhusåkning och sånt i sådana här videos med ju. Om det är det, alltså, om ni skulle vilja ha det. Så är ju inte det något problem, det är ju bara åka bakhus liksom. Det kan ju nästan göra när som vad som typ. Så det är inga problem. Det är bara att skriva det också. Fast det lär det bli ändå. Jag kan ju åka bakhjul ändå. Det gör jag ju alltid när jag åker så. Det är inga problem på det så sätt. Vi kan åka lite bakhjul igen då. Ja, en bil bakom oss, men han får vänta. Kommer en rätt hyfsad raka efter svängen här framme. Så vi kan ta. Se bara så att bilen inte ligger för nära bakom. Så att det inte blir kaos om jag drar omkull, för det är inte nice. Fyller jag inte på. Ligger och nosar när det är i baken liksom. Och han ska svänga, gud. What's this crazy life of mine? Swear these niggas trying to kill me, but I know that I'll be fine. If you send me to the dark, give this world a light to shine. Cause there's gonna be a lot of people mad if I die. And my mama raised two kids all on her own. I was jealous of the kids that had two parents in their home. My pops left me for the sky, my pop left me for the sky. Now I'm steady popping bottles like this message is inside them. Har ni sett några videos ifrån? Jag brukar gå och köra en del ibland. Men det har blivit ganska lite nu, för det blir så jävla kallt. Och inte riktigt tid att köra heller. Vilket är synd. Prova stand up kanske. En ring kanske med. Kommer inte ihåg ifall jag kan göra dem fortfarande. Det var en vecka eller två sedan jag gjorde dem senast. Jo då, det här går. Lite ryckigt kanske, men det funkar. Oop. Det var nära. Bronsen öppen inte. Ja. Åker du väl igen? Jag vet inte vad jag ska ha nu dock. Åker bli in här inte. Se ifall det är något res på moppen idag då. Jajamän. Woho! Får nästan åka hem så att det fanns svinkallt redan. Jag har varit ute i en 10 minuter kanske. Fingrarna är redan typ bortfrusna. Alla dessa löven trillar av och blir gula med, då vet man att det nu är det över. Kommer snön snart. Vilket suger. Har några småplaner på att måla om betan faktiskt i vinter. Lite grann, alltså bara typ måla om. Inte ens från helrenovering som jag gjorde på bivan kanske, men lacka upp henne igen lite fin. Och sen kanske, jag vet inte, sälja henne kanske till våren sen. Bara för att det är kul och greja och för att den blir lite fräschare, för den är inte så jävla fräsch nu. Och jag gillar inte riktigt hur den ser ut heller.
Men nu åker jag nog inte snacka så mycket med. För jag kommer inte på något mer att snacka om. Men tyckte ni om sån här sorta video, alltså lite motorvåg liknande med lite bakhjul i, så kan ni trycka tummen upp så ser jag ifall ni gillar det. Sen kan ni skriva en kommentar här nere om ni vill ha fler såna här. Och ifall ni vill ha något speciellt jag ska prata om, så kommentera det så ska jag försöka hinna med så många som möjligt innan snön kommer. För när snön kommer så får jag hitta på några andra sorts videos. Jag vet inte riktigt vad jag ska hitta på dock, men det löser väl sig. Och så får ni gärna prenumerera om ni inte gör det. Vi är typ på 1200 prenumeranter nu, vilket är ganska sjukt faktiskt, skulle jag säga själv. Fruktansvärt glad att det är så många som vill prenumerera och titta på min YouTube, eller alltså på mina YouTube-videos och det. Men det var allt jag hade för att säga idag. Så får vi höras i nästa video. Jag vet inte riktigt vad det kan bli för video. Det kanske blir en till sån här om det här blir bra. Och ni gillar detta. Men ni får det gött, så hörs vi nästa video helt enkelt. Tja då. Say the things I never say, 'cause where I'm from, we lose somebody.